Men det är I'm okay. not playing interrupt specs, Nu är det ett so skjut some med shaman will datorn. interrupt, Ja. yeah? We are three shamans taking the responsibility, all of us. Three pots? Nej, jag köpte en mus för en månad sen typ. Som jag är jättenöjd med. Bloodlust, let's go AOE webs. Wee. Interrupt. Interrupt. Nu händer det grejer AOE överst. Webs. Interrupt. Kill cross, kill the skull guys. All right, aura mastery power set. Link melee. Ja, man blir trött på att köpa. And man the tänker next så här, is men det här är cool. billigt och Okay, bra. bop on Malaber in 3, Så bara 2, liksom 1. går skiten Power X. sönder. Och väldigt sällan då som en And dator give så it köper man det dyraste men så går skiten no, sönder it's då. Okay, I have cancel macro. All right, så man ska nog inte ligga på kill, superpremium, kill man ska ligga lite Let's över move for the standard. barrage tanks together, okay? Be ready. Slowly we go to our purple. Men det är nice bara slowly. Någonting man vet i kvalitet liksom. Let's go slowly, slowly. Men alltså man tjänar på det, det är just det. Bring Man tjänar cross, på det, det är focus on scam cross, att next köpa target, billigt. guys. Sälja datorn, köp annat. Go for it alltså, helt seriöst. Du jobbar ju med det och sånt. Jag hade inte tvekat 5 öre, jag hade köpt en well, ny dator om jag var du. Okay. Focus on cross. Du kan lära dig mycket också. Bara kolla in olika delar, försök sätta dig in Thanks, olika forumtrådar och sånt, se vad som är bra. Coming, we move together. Det jag kan rekommendera dock är att du väntar. Cross, jag rekommenderar att du ska together. Vänta i typ 2 månader till, alltså, om jag ska vara helt ärlig, Bruce. För de håller på att släppa mycket nytt nu den här månaden, augusti. You can taunt så kan vi se lite prestanda nästa månad, om okay, det är värt att uppgradera till de senaste AMD-processorerna. Och så håller de på att släppa nya Nvidia-grafikkort. Som är så här, Link, bättre. Mana Tides, Divine Him, sorry, Mana Hymns, everything. Så timingen är faktiskt rätt bra. Du kan ju börja och kolla upp vad du kan sälja datorn för, lägga typ en månad på det. Hitta en nice köpare. Sen månaden därefter, när du har allt så, då kan vi säkert hitta en riktigt bra deal. Och kanske tidigare generationen, som är billigt, men det är ändå liksom dyrt. Vi köper typ det bästa för att förra generationen. Och så kan du ta reda på vad du vill lägga, liksom, vad är budgeten. Now me and Joe will switch on man typ tänker okay. pengar för valuta om man vill ska hålla i några år. Vad kan det vara då? Okay. Jag skulle typ inte säga under 15 000. Okay? Inte under 15 000. Or a mastery power. Speciellt nu om du vill att det ska hålla i några When år liksom. Comes, Joe, be ready vad skulle du to säga hur länge your, vill du att en dator håller DG. Rent generellt? DG in 3, 2, hur länge vill du att datorn DG. Ska hålla liksom och vara bra liksom? I know you're calling for 10 seconds before and then 3 seconds count and you still don't use it. Divine him. 5 år minst. Är det en healer? Ja, du är det ju minst 15-20 000 minst alltså. No cap. Men just att jag tror inte de delarna som kommer efter de här åren kommer vara så jättebrutala. Men om du lägger 15-20 000 ungefär the någon gång i mitten av höst, so då tror jag verkligen att det kommer att hålla. Och köper förra generationen. Om du har tur så släpps 5000-serien på Nvidia. Då kan du köpa ett 40 000-seriekort mycket billigare. Det är ett 4080 eller någonting. 4098 är inte värt pengarna.